Nähä. Immediate fail. Funkar den inte? Är sladden inte i? Välkommen till bloggvecka dag 3. Vi fick sovmorgon hela familjen och vaknade faktiskt efter 9. Så skönt. Ja, så skönt. Du var jättesnäll som lät oss sova. Och jag har börjat dagen med en riktig lyxkaffe. Känner på mig att det här kommer bli en bra dag. Sam har redan ätit upp all sin gröt, så nu får han lite banan också till frukost. Vi har bytt om både jag och Sam och är på väg och ska åka och handla. Jag håller bara på och ammar honom lite snabbt. Han skulle absolut behöva sova, han börjar bli jättetrött. Så jag tror att det kommer tajma perfekt att han somnar i bilen på vägen till affären. Och sen sover när vi handlar, hoppas jag. Ja. Nej! Men då behöver han ju äta lite först. Alltså att kunna ha babyskyddet så här är ju verkligen något jag kommer sakna nu när vi ska byta stol. Men han kommer ju sitta bättre i en större stol, så det är värt. Saker som Lidl är bra på så är det frukt och grönt och färskt bröd. Ska vi ha tunnaste? Nej, inte tunnaste. Men kolla hur det ser ut på. De är ju jättetjocka. Det är 12 millimeter. Jag tycker att det där känns lite läskigt på längden. Jag är ju en riktig i-kaffetorsk som ni vet. Men här finns en ny som jag inte har provat, barista havredryck med Mondo. Så vi tar absolut en sån och testar. Hittills har jag dock inte hittat någon som kommer i närheten av i-kaffe. Men alltid värt att prova. Men alltså, det här måste ju vara nytt. Jag har inte sett något av det här förut. Kolla! Havredryck med äpple och kanelsmak, havredryck med kaffesmak. Där borde man ju typ kunna göra iskaffe med. Till Sam. Jag gillar inte att ge honom vanligt ris eftersom det är mycket arsenik. Så havreris ska han få prova. Bra jobbat Sam, du sov hela handlingen. Har du haft en skön nap? Vi är hemma igen, Sam har fått lite lunch. Samma kött förstås och pasta som igår. Och jag ska packa upp och visa allt vi handlade. Gud vad irriterande. Kameran dog medan jag packade upp allt. Men ja, det kanske inte var så kul att se ändå. Men jag kan ju börja med att visa vad vi köpte. Och jag tänker jag börjar med frysvarorna för de behöver gå in. Så lite ärtor. Jag hittade den här. Rödbetsfalafel. Känns superkul att prova. Granatäpplekärnor. Det är ju så himla gott att ha i sallader och så. Jag tycker det är gott på hösten när man börjar äta lite mer så här. Grönkålssallader och sötpotatis och sånt passar så himla bra. Och de här. Max Delifresh Vego Biffar. De är så goda och de är lite tunnare så de blir väldigt så här krispiga och nice. Recommend. Och så lite påfyllning av frukt och grönt. Jag blev så sugen på päron så vi köpte några. Det här är dock en sån grej som blir dålig på 2 set. Så vi köpte bara 3. Mycket kul annars är det att prova. Jag tycker den här, om man ska köpa färdig mayo, det är ju väldigt lätt att göra själv. Så är den här den bästa för den smakar typ väldigt naturellt om man vill göra så här chili mayo och sånt med. Kokosmjölk. Knäckebröd. Ni vet ju att jag älskar fullkorn. Den här är 100% fullkorn. Lite tofu, en annan staple hemma hos oss. Älskar jag att ha tetror med kikärtor och bönor och linser och sånt. Så lite påfyllning av det. Va, är du mätt nu? Titta, du har fått mer pasta. Varsågod. Oj, du var så törstig. Bra att du sa till. Har du lärt dig?
Vi älskar ju kikärts fajitas, så lite fajitaskrydda. Sen hittade vi såna här. Jag har faktiskt inte provat de här. Rostade potatissnacks. Så det här tror jag är lite mer som, men ni vet, linschips konsistens. Ska bli spännande att smaka. Och jag tycker även att Lidls egna våtservetter är superbra, så de köpte vi. Vi köpte också faktiskt rapsolja som är D-vitaminsberikad nu när det börjar bli lite mörkare. Så kan det vara bra. Det var väl typ det hela. Liten påfyllning. Fortsätter på äta rester-temat. Jag äter det sista av en tofu-nudel-bok. Lite hackade cashewnötter och mums. Jag är faktiskt riktigt taggad på det här. Det är ju dock alltid lite sorgligt när goda rester tar slut. Men då får man laga mer mat. Hej igen, det har gått några timmar tror jag sen vi filmade sist. Sam sover sin andra nät, så det känns som att han är tillbaka till lite bättre sömnrutiner igen nu. Håller verkligen tummarna för det. Jag och Robin har kaffepaus och äter lite. Och äter lite Marabou samtidigt som jag redigerar den här vloggen. Men hej, har du vaknat? Oj, kan du stå? Har du haft en skön nap, älskling? Kom hjärtat. Det har blivit middagsdag och jag tänkte visa hur jag brukar frysa mat. Sam tar ett bakplåtspapper och sen har jag en liten lång panna och så fryser jag ut det här. Ja, men liksom i lagom portionsstorlekar. Så det här är köttfärssåsen han har ätit och det här är från en burk mat. Så i och med att han åt den här till lunch så tänker jag ta upp en sån här och Tina nu till middag. Oj, och det dansar. Dansa. Är det rolig? Är du busig? Dansa? Kan du säga dansa? Ska du vlogga lite? Ja, man får inte ha den i munnen, gubben. Den tog i. De här tandborstarna från Jordan är Sams absoluta favorit och har varit ända sedan han började få tänder. De är ju som en bitring i handtaget och även själva borsten är jätteskön att tugga på. När de får tänder, eller hur Sam? Du har med dig din tandborste överallt. Mm, du älskar den, eller hur? Vill du ha mer? Hej, hej, Samisam. Vill du ha lite mat? Det är så skönt att han i alla fall vill äta lite nu. För att både idag och de senaste dagarna så har han ätit ganska dåligt. Och typ inte velat annars mycket heller. Så det känns bra att han äter lite av det här nu. Aj. Lägg på det sista maten på ett rån. Då brukar det gå att äta lite mer, eller hur? Det är roligare att äta rån. Det här är ett så bra tips om man har barn som inte gillar att bli skedmatade. Eller plötsligt vägrar att bli skedmatade. Jag och Robin äter samma soppa som igår med det här otroliga brödet från Lidl. 12 mm brödskärare, Lidl. Det blev faktiskt perfekt. Jag som doubtat. Jag fick lite frågor på gårdagens video. Och det är superkul att ni frågar saker. Och bra att jag får lite specifika ämnen att prata om. För jag tänker att annars kan ju de här videorna kanske bli lite repetitiva. Du vet, när man är hemma och mamma ledig. Dagarna ser ju ganska lika ut. Så superkul. Ni får gärna ställa fler frågor om ni har något. Så svarar jag på det i kommande videor. Men den som jag tänkte ta upp nu är hur vi tänker angående skärmtid med Sam. Och jag tycker att Sam är alldeles för liten för att ha någon skärmtid. WHOs rekommendation är ju inga skärmar innan 2 års ålder. Däremot så har ju vi egentligen inget emot att ha TVn på i bakgrunden ibland. Och jag tänkte berätta lite hur vi tänker kring det. Och det är mycket för att vi lever i ett samhälle nu där det är typ helt omöjligt att undvika skärmar. Vars man än går så ser man skärmar överallt. Jag tror att det här med skärmar handlar mycket om sunt förnuft. Alltså vi sätter inte på någonting till Sam.
fram. Förutom när vi klipper naglarna, då brukar jag faktiskt sätta på Bolibompa Baby. Då håller han sig lite still och lugn. Det är liksom några minuter, kanske någon gång i veckan. Så det tror jag verkligen inte att han tar någon skada av. Men i alla fall, jag jobbade för många år sedan på Minisats, som är gymkedjan Sats barnpassning. Och där fanns en TV och vi satte ibland på filmer till barnen. Och då var det ibland föräldrar som kom och sa att mitt barn får absolut inte kolla på film eller TV, så den får ni inte sätta på när han är här typ. Och det var alltid de här barnen som var helt besatta av TVn. De stod framför så här och gjorde ingenting annat, medan barnen, de andra barnen, kunde titta lite på film, sen sprang de och lekte. Så jag tror verkligen att det här med att ha en skärm igång i bakgrunden, det är inte så farligt. Att Sam bryr sig oftast inte ens om den. Det är ibland när det typ kommer reklam på som blir så här mycket ljud och starka färger, då kan han kolla lite, men sen så fortsätter han leka själv. Och jag tror att det är lite som det här när man förbjuder sig från någon mat, att säga att jag säger att jag får inte äta choklad. Det enda jag kommer gå och tänka på är choklad. Jag kommer bli helt besatt av choklad. Det är lite samma som med skärmar. Om man inte får ha någon skärmar alls, så blir man mer besatt av det. Det är i alla fall så som vi tänker. Så vi försöker ha en lite mer lättsam inställning till skärmar. Vi sätter inte på något tillsammans. Ser han en skärm någon gång då, så tror jag inte det är hela världen. Huvudsaken är ju att de får annat. De får vara ute och leka. De får röra på sig massor. De får leka med pedagogiska leksaker och läsa böcker. Det tror jag är det allra viktigaste. Så det är i alla fall min take på det här med skärmtid. Men ja, som sagt, ställ jättegärna fler frågor. Det är superkul, då blir jag glad. Klockan är bara 10 och Sam har somnat och sover i sin säng. Alltså, håll tummarna för att han sover för natten nu. Så ska jag och Robin bara ha lite kväll själva en stund och sen ska vi också gå och lägga oss. Vi ska inte vara uppe till 12:30 idag, okej. Det kan jag säga. Men vi kommer inte göra så mycket mer idag. Kanske prova de där potatissnacksen vi köpte idag. Men jag säger hej då för idag och så ses vi igen imorgon. Tack så jättemycket för att du har kollat idag. Om du är ny här, glöm inte att prenumerera så du ser resten av veckan och framöver med. Och du får jättegärna gilla den här videon om du tyckte om den. Puss och kram och godnatt.